Tjena, jag heter Jonathan och jag spelar trumpet i Ayo. Ayo står för Arctic Youth Jazz Orchestra och vi är ett ungdomsstorband som träffas 2 gånger per år och spelar tillsammans under vägledning av Norrbotten Big Band, vilket är väldigt, väldigt kul men också väldigt utvecklande. Vi hade faktiskt turen att få träffas både i våras innan pandemin drog igång men också nu i höstas när det var lite lugnare. Så nu hoppas vi på att det blir bättre inom en snar framtid så att vi får träffas och spela igen till våren. Men tills dess så är det ju hemövning som gäller. Och det börjar lida mot jul och vad passar inte bättre då än lite julmusik. Så att vi tänkte att vi spelar lite för er. God jul! Både i Ayo men även i Norrbottens ungdomssymfoniker. Från mig till er alla, en riktigt god jul.